Får jag tillåtelse att experimentera lite försiktigt på dig? Jag kommer inte beröra din kropp. Jag kommer beröra din energi. Är det okej? Okay? Du brukar säga att man har en 3 meters sfär omkring sig. Elektromagnetiskt fält runt varje människa. Jag kommer liksom föra mina händer lite mot dig. Om du känner någonting så är det bara att låta det vara. Om du inte känner någonting så är det också helt okej. Okay. Jag gör är att jag är en lifterlärare och jag har lifterskola. Det andra är att jag är en manlig eskort. Idag ser jag nog som en plattform att inspirera människor som har en gråare vardag. Att våga göra konstiga saker. Att våga prata med sin granne. Att våga... Här har du ditt nummer. Sätt dig på tröjan så högt upp som möjligt. Och lycka till. Tackar, tummen på det. Min plan är att jag ska försöka vara så mycket mig själv som jag kan. Så att jag kan skapa musik, upplevelse och text. Som fångar den upplevelse som vi just har i den stund tillsammans. Min mamma sa att jag är skam. Jag är gjort av madam. Men hon vill inte ha mig kvar, min sam. Jag är en blodsförbunds, men inte längre kvar. Det är Jesus Kristus som blev fan. Och ni ska fatta vett och etikett och så. Då får ni släppa in er vana nivå. Om ni ska tappa något vettigt idag, så är det kläderna och ta på er läder. Ja. Den där posen där. Dra ur mig! Dra ur mig! Ja. Hej, hej. Oj då, det kom ända från könet det där. Var det luktan? Nej, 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 nej. Hej. Ja, så hej. Oj, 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 oj. Här läcks det ur relationschakrat. Är det att vi bevittnar nu ett slags samlag att... fast det liksom är på eterisk nivå? Kommer det här bli gången nu när du verkligen får fram en ny Kirsti om 9 månader? Ser vi det här? Det är det som är så synd. Jag tycker att det är mycket mer spännande, men vi har så jävla tidsbrist dock. Om jag får bara 2 minuter till och fråga era favoritdjur. Vargen. Vargen. Varg. Apan. Leopard. Orm. Nej. Snake. Alltså, ljuskinningarna. Vänta nu här. Ja, men du är absolut den mest sensuella vi har haft på den här pucken någonsin. Oerhört sensuell energi. Ja. Ormen i mig säger faktiskt ja. Men sen är det 2 andra stycken. Det är ju kissemissen och sen lilla vovsingen. Och de sa nej. Mattias, det kommer jag inte glömma, men blir nej här i Idol. Jag tror ju att misslyckas den nya vägen att lyckas. Så det känns som jag har fått lite en insikt på den här resan. Nu satsar jag på kärleken, så jag lyftar i Paris ikväll.